Fint bredd pass. Ellie Larsson som kan göra något med den då. Ja, vilken räddning av Rintala. Returen sitter. Vi har 1-0 USA. Det är Rintala som släpper en retur på Larsson där. Och kommer se på reprisen vem det är som är målskytt. Men vilket firande. Betyder mycket det där, ser man, för amerikanskorna. Nu har halva halvleken gått. Är ju en fantastiskt intensiv tillställning. Inte riktigt som jag kunde se att den första... Det är kvitterat. Vilket skott! Tar ett avslut långt, långt utifrån. Hela vägen framför hela försvarslinjen egentligen. Katie Funk är det som ska skjuta straffen. Ställs mot Rintala som gjort en bra match så långt. Den sitter ju. Vilken stabil straff. Katie Funk. Det är ledning i USA. Så löser de väldigt bra. Hittar in med ett lurigt inspel där. Kan man komma till avslut? Ellie Tanström! 1-3 USA. Men vilken åkning av Amy Stash. Hon vandrar från sitt straffområde hela vägen över mitten och hittar med ett instick. Och Ellie Tanström tar backandes emot bollen och gör 1-3 på det här sättet. Det är ett bra läge för en frislagsskytt, helt klart. Ställer upp med både Nykänen och tipparna här. Nykänen. Ja, det är mål! Det är kvitterat! Nej, ursäkta, reducerat till 2-3. Ja, det är en bra karamell där som Nykänen får fart på. Det var ett bra läge som jag sa. Orken verkar inte tryta. Kanske lite i offensiven nu att man börjar märka lite trötthet på amerikanskorna. Men i defensiven tullar de inte på arbetet. Men vad händer här då? Vad händer här? Vilken soloaktion! Rooney som gör 2-4 och utökar ledningen. Precis när de kanske behöver det som mest. Men, ja, det är ju det domslutet är för. Det är reducerat. Och den här gången sitter den. Vilken träff. Ja, det här skapar i alla fall rejält med liv inför avslutningen på den här matchen. Och nu är det Verele som klämmer dit den här.